من، مال من. یاگ، من. یاگ، من. من کلیدم را پیدا نمی کنم. Jag hittar inte min nyckel. Jag hittar inte min nyckel. Man biljett autobusen ra peida nemi konam. Jag hittar inte min biljett. Jag hittar inte min biljett. To, male to. Du, din. Du, din. کلیدت را پیدا کردی؟ Har du hittat din nyckel? Har du hittat din nyckel? بلیت اتوبوست را پیدا کردی؟ Har du hittat din biljett? Har du hittat din biljett? او مال او. Han, sin. Han, sin. میدانی کلید او کجاست؟ Vet du var hans nyckel är? Vet du var hans nyckel är? میدانی بلیت اتوبوسش کجاست؟ Vet du var hans biljett är? Vet du var hans biljett är? او مال او. Hon, hennes. Hon, hennes. Pulash gum shode ast. Hennes pengar är borta. Hennes pengar är borta. Va kort etebariash ham gum shode ast. Och hennes kontokort är också borta. Och hennes kontokort är också borta. Ma malema. Vi, vår. Vi, vår. پدر بزرگمان مریض است. Vår morfar, farfar är sjuk. Vår morfar är sjuk. مادر بزرگمان سالم است. Vår mormor, farmor är frisk. Vår mormor är frisk. شما مال شما. Ni, er. Ni, er. بچه ها، پدرتان کجاست؟ Barn, var är er pappa? Barn, var är er pappa? بچه ها، مادرتان کجاست؟ Barn, var är er mamma? Barn, var är er mamma? Inack. Glasögonen. Glasögonen. O, inackash ra faramosh karde ast. Han har glömt sina glasögon. Han har glömt sina glasögon. Inackash kojast? Var har han sina glasögon då? Var har han sina glasögon då? Saat. Klockan. Klockan. Saat o kharab ast. Hans klocka är sönder. Hans klocka är sönder. Saat be divar avizan ast. Klockan hänger på väggen. Klockan hänger på väggen. Passport. Passet. Passet. O passportash ra gum karde ast. Han har förlorat sitt pass. Han har förlorat sitt pass. Pass, passportash kojast? Var har han sitt pass då? Var har han sitt pass då? Anha, male anha. De, deras, sina. De, deras, sina.
بچه ها نمی توانند والدین خود را پیدا کنند. Barnen kan inte hitta sina föräldrar. Barnen kan inte hitta sina föräldrar. Amma anja hastan, daran mi ayan. Men där kommer ju deras föräldrar. Men där kommer ju deras föräldrar. Shoma, mali shoma. Ni, er. Ni, er. آقای مولر، مسافرتتان چگونه بود؟ Hur var er resa, herr Müller? Hur var er resa, herr Müller? آقای مولر، همسرتان کجا هستند؟ Var är er fru, herr Müller? Var är er fru, herr Müller? شما، مال شما. Ni, er. Ni, er. خانم اشمیت، سفرتان چطور بود؟ Hur var er resa, fru Schmidt? Hur var er resa, fru Schmidt? خانم اشمیت، شوهرتان کجا هستند؟ Var är er man, fru Schmidt? Var är er man, fru Schmidt?